Kan du öppna? Vad fan håller du på med? Kan du öppna eller? Jag har inte lyst att prata med dig. Jag ska hämta mina grejer, kan du öppna? Ja, men jag har inte tid med dig just nu, så vi får komma en annan gång. Har någon annan där eller? Okej, ska jag kan stå och vänta. Jag kan stå och vänta på att någon annan öppnar. Hurra, hurra, hurra. Så. Nej, det här är inte. Ska jag inte få något mer? Grattis på födelsedagen. Ska vi göra den på en gång? Mm, kan vi göra. Men då finns det vissa villkor. Du får inte låna ut den till folk. Och när vi gör, om vi gör slut så vill jag ha tillbaka den. Knappis. Och så vill jag ha en nakenbild också som pant. Med fitta. Karo? Mm? Det händer ingenting här. Vadå, händer ingenting? Det blir bara halvslakt och skit. Nej, det kommer bli jättebra. Bara fortsätt lite. Kan du komma hit eller? Vadå, det ser jättebra ut. Nej, det kommer bara bli någon slak kopia. Jag vill inte göra det ifall det är så här. Du kan bara köra på lite. Ja, men är det inte lättare om du hjälper till lite? Kan inte du suga av mig? Okej, nu håller du igång det där. Jag kör nu. Ja, ja. Okej, nu kommer jag. Okej. Skynda.
försiktig. Vad gör du? En rätt. Jag tar inte emot någonstans nu då. Hej. Tack. Ja, okej. Var är den någonstans? Vadå? Ja, vad gör du för någonting? Vad har du på med? Hallå, vad håller du på med? Var är det någonstans? Du har fått den här jävla grejen. Kan du gå ifrån nu? Har du inte glömt någonting? Hon vill att du ska gå nu. Rör inte mig! Ingen vill att du ska vara här. Gå! Det är du som ska gå. Försvinn härifrån. Hon vill att du ska gå. Hör du? Flytta på dig, sa jag. Du inte behövs själv, inte ska här. Du ska gå härifrån. Ska du ta fram den eller ska jag fråga Emil i Lönneberg var den är någonstans kanske? Vänta. Var är den? Jag har slängt din jävla kuk. Hur känns det? Klibbigt. Hur länge ska man stå så här då? Tyst. Okej. Är det klart nu, tror du? Hur känns det? Ja, det känns som att det är klart. Ska vi prova? Jag drar då. Ja, försiktigt. Okej.
Hur går det? Säg till om jag ska komma in. Nej, det är lugnt. Har du inte glömt något? Du kan behålla den.